Mechanic? What do you need, boss? Some wheels? I can bring them around. Fui de vuelta. Ah, no sé. Aquí tenemos. ¿Cómo te voy a ver? No sé. No sé. Ok. Ah, voy a cambiar mi todo. Classic. You need something, huh? When you're right, let me know. I hate to know. Wait. It's coming at you. Okay, I got stuff to do. Yoshi. Bowser är stora. Släpp vapen. Vilken av jag har. Jag har en lila. Kul fan det. Vad är det? Vad är det? Megan. Megan. Så ska du på mig då? Gluppar. Vad ska du på mig? Precis. Det var. I'm a barrio, I'm a gonna win. Vad har du kvar? Megan. Vem är det? Kom hit då. Aj, jag kan vara det. Min lilla. Mario. Här är Ebba, här är Valigi, här är Mario, här är Yoshi. Det var invite only session. Så. Kasta granat.
Welcome to Mario Kart! I have pipe bomb! Stop kick. Welcome to Mario Kart! Come in, Richard! Welcome to Mario Kart! Your heart is right, Mario Kart race. Yeah, man. Your heart is that race from Mario Kart. Your heart is that race from Mario Kart. If I big big guy, big and Mario Kart. Big and Mario Kart race. The Yoshi! Yoshi! Wait, bro. Wait, bro. Stop. Chicos, a ver, va. Delta prueba. Vamos a ver, va. Hey, wait. Where comes Mario Kart? Wow, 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 wow,
chyba. Surely fans cop. Nie. To szczera chyba. Stąd szczera. Szczera stąd. Szczera alti. Kulom wolno. Fano. Szyn. Szczerze. Rezyt. Video. Mario Kart. Shade contact. Video. Mostro ciò. Come fa a tirare? Mostro come fa a tirare? Ma schifo vero. Chiudo. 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 Ja, knuffas. Men långt bak. Stopp. Det var mig. Kommer till min kostkatt och fylla på. Molotov. Then you're me. Wait for me. I'm the Mario. I'm gonna win. Ska vi ha gul? Min lida. Jag tar ju Valuigis. Valuigis. Äntligen är här. Äntligen är här. Mario! I have it now! I'm the Mario, I'm gonna win. I'm the Mario, I'm gonna win. Jag ska nog byta till en lille. Kämpa! Vad fin är den här? Miss! Wow! Nej! Wait, där är han. Valuigi! Valuigi, come on! Stånd, stånd. Kommer du bli här? Kommer han bli här ifrån? Ja. Mario, it's Mario Kart. Oi, don't ever. Look at me. Ouch. I'm Mario.
Forse vita. Sì, andrà, andrà. Detto. Vado. Ma come vuoi pulire? Ho un pacco qui. Cosa? No, volete. Yoshi wins! Brought up to them. Verstör allting. Kom, förstör allting. Nej! Hey Mario! Hey Mario, what are you doing? Men vad polisen förstör allting bara. För stick då, polis jävlar. Förstör inte allting. Piss polis, men förstör allting bara. Förstör allting. Kom, jävla stopp. Försvinn då! Förstör allting. Ståndkukar. Förstör inte det här. Bowser. Bowsers. Polisen är Bowsers. Ja. Mechaniker. You calling for some wheels? I'm Johnny on the spot. I'll hook you up. I'll bring it to you. Stop. Come on. Get back, mate. Stop. What's that? What's for me? That's why you're not. Okay. Princess Peach. Go kart. Kom så. The peach. I'm taking prison peach. Kasta molotov för att polisen kommer. Så där går det. Just det där. Jag har stått på det här. Skiten. Försvinn då! Fan försök! Bowsers. Goombas kommer. Goombas. Fast här också.
I'm a tank, you please, please. Go kart. Toestand. Stop. Stop. Ik heb een vaatskant. Ja. Het schiet er maar wel. Wat is dat dan? Ever. De gombas cubas. Gombas cubas. De gombas cubas. Por acá está ahí. Turkey. What's worth? Story mode mission on the right. Praise a speech, go-kart. Yoshi! Stunned. Sorry, please. I'm sure something will open there. Donkey Kong Mountain. Hey, Donkey Kong Mountain. DK Mountain. Donkey Kong Mountain. Donkey Kong Mountain. It's not that.
Ja. Stånda kuk. Stånda. Kommer inte upp här. Kommer inte upp här. Jag kommer inte upp här. Hur går ni upp? Ta i handbromsen och gasa samtidigt. Lägg i handbromsen och gasa samtidigt. Så släpp handbromsen. Prueba. Håll i handbromsen och gasa, så släpp handbromsen. Kom nu. Donkey Kong Mountain. Håll i bara backen och gasen samtidigt. Stopp. Ska släpa. Håll in handbromsen. Håll in handbromsen och gasa. Och sen släpp handbromsen. Så det är rivstart. Kom upp. Kom igen! Come on, la Luigi! Alltså, flytta på mig, flytta på mig. Ja. Passa på Luigi. Jag måste köra på den igen. Jag har inte stanna. Nej, jag kör fel! Stånd! Fan, jag kör fel väg. Fan, jag kör. Upp då! Nej! För jag har rivstart. Med handbromsen, jag håller på det. Nu går hon upp. Axeln inte åker ner bara. Man gasar fort. Uppe. Upp om stånd. Upp. Upp med dig. Kom igen. Visa. Stånd står.